i 2 år har jag rest runt i Sverige, från norr till söder, för att fotografera olika typer av sötvattensmiljöer. Glaciärer, sjöar, älvar, åar, bäckar och små vattenpölar. Och syftet har varit att berätta om de här miljöerna, både från luften och under vattenytan, och visa på några av de 5000 olika arter som lever i och kring de här miljöerna. Jag känner att den här fotoutställningen och de bilder som Johan Hammar visar beskriver ganska väl varför det är så viktigt för oss att ta hand om vattnet och ha det renat. För allt liv under vattenytan och allt som pågår där under är också av väldigt stor vikt och av stor fascination. Kalmar Vatten har ju också väldigt stora investeringar på gång. Vi har stora investeringar för att säkerställa dricksvattnet utifrån ett flergenerationsperspektiv. Och vi har också stora investeringar på att nu dra igång och bygga ett helt nytt reningsverk för Kalmar. Alla de här åtgärderna som vi har genomfört i våra vatten gör ju att våra vatten har blivit otroligt mycket bättre och mycket renare och sjuder av liv. Men det innebär ju inte att det är slut på miljöutmaningarna framöver. Och att nu Kalmar Vatten och Kalmar satsar på ett av Sveriges mest moderna reningsverk kommer att innebära att de här arterna som lever i de här miljöerna får det ytterligare lite bättre.